Grip-On Life. Restaurering av våtmarker för en bättre miljö och ökad biologisk mångfald. I Sverige har det historiskt bedrivits omfattande avvattning av våtmarker för att skapa mark för odling och skogsbruk. På många ställen har markavvattningen spelat ut sin roll och marken brukas inte längre. Genom att restaurera våtmarker kan vi återskapa viktiga funktioner i landskapet som gynnar samhället i stort, men även dig som markägare. Idag vet vi att utdikade torvmarker läcker stora mängder växthusgaser när det organiska materialet bryts ned. Genom att återväta dem börjar de istället att binda in kol igen. Restaurering av våtmarker ger även andra nyttor som mer vatten i landskapet, en förbättrad vattenrening och en stärkt biologisk mångfald. Här vid Sandvadsbäcken i Emåns avrinningsområde i Kalmar län har projektet Grip on Life i samarbete med markägarna restaurerat flera våtmarker. Målet är att återskapa ett naturligare vattendrag med större variation, fungerande översvämningsområden och våtmarker som ger mer vatten i landskapet på rätt plats. Carl-Johan Savin, skogsförvaltare på Skogsutveckling Syd, och Anneli Nilsson, miljö- och naturvårdsspecialist på Sveaskog, berättar mer om projektet. Fastigheten präglas ju väldigt mycket av MO-systemet som rinner igenom här och kvillen då. Och detta är ju ett biflöde kan man säga ner till MO:n. Och vi vurmar ju väldigt om de här vattendragen ute i MO:n då. Och tack vare det här projektet som är starkt drivet av Länsstyrelsen då, så kände vi att vi vill jättegärna haka på och genomföra den här åtgärden. Det är ju påverkat av tidigare markavvattning och man har dränerat ur och barrskogen har tagit över lite grann kan man säga. Men när vi nu ändrar vattennivåerna så ser vi en annan trädslagsmix och då är det liksom kopplat till många andra arter och fåglar som trivs i det här området. Vi förväntar oss samma effekter som vi förväntar oss i alla vattendrag. Det är att det då blir ökad biologisk mångfald, att vi får in mycket mer fågel, att vi får in fladdermöss, att vi får in groddjur. Vi får då ett vattenhållande effekt i landskapet, att det inte blir lika torrt under torker och samtidigt så blir det inte samma översvämning nedströms. Det är ju bra att ha vatten i landskapet också. Om det kommer skogsbränder och sånt så är det ju ett naturligt stopp. Och om vi har mycket granproduktion till exempel och det kommer granbarkborreangrepp så kommer det då lövskog emellan så blir det liksom ett naturligt avbrott och det blir inte samma spridningseffekt. Medan det då funkar som spridningskorridor för de sakerna man vill ha då som fåglar och fladdermöss och annat. Om man som markägare är intresserad av att restaurera våtmarker på sin fastighet så kan man få hjälp att hitta lämpliga områden genom att kontakta Länsstyrelsen eller Skogsstyrelsen. Ett noggrant förarbete behövs innan man startar restaureringsåtgärderna. Måns Offerlind från Naturcentrum arbetar med restaureringen av Sandvadsbäcken. Sen kollar vi också på påverkan. Kan man identifiera någon typ av markavvattning? Finns det någon diken? Finns det några moräntrösklar man har grävt igenom? Hittar man det så kan man veta med ganska stor säkerhet att det går att åtgärda. Vid Sandvadsbäcken har våtmarkerna restaurerats genom att material som togs bort i samband med dikningen läggs tillbaka i vattendragen nedströms våtmarkerna för att höja vattennivåerna igen. Man återskapar de så kallade trösklarna som håller kvar vattnet lite längre. När man återskapar trösklarna är det viktigt att inte skapa vandringshinder som hindrar fisk och andra organismer att röra sig fritt i vattendraget. Så att här har det varit en djup kanal. Som var påtagligt rensad. Och det vi har gjort nu är då att återföra de här rensade blocken och stenen och höjer upp nivån så att vi får en högre vattennivå i kärret uppströms. Översvämningsfrekvensen kommer bli lite mer jämn. Sen fäller vi en del träd här och kommer tillföra en del död ved. Effekten av en lyckad restaurering är många. Bara några månader efter att de första restaureringsåtgärderna gjordes vid Sandvadsbäcken så syns en förändring. Kommer man hit under våren så är ju fågellivet rikare. Och vi ser att klövviltet som är en ganska torr geografi annars under försommar och sommar söker ju sig till de här markerna. Och det har vi väl sett en tendens under hösten förra året att även klövviltet gynnas av den här åtgärden då.
Ja, men det ser jättefint ut. Det kommer bli jättebra. Tröskeln är jättebra, det flyter väldigt bra. Vi var uppe och tittade på en alsumpskog här där vattennivån har höjts. Det kan utvecklas jättefint. Och sen just den här fluktuationen av vattennivåer gör ju att området kring vattendraget kommer hållas lite öppet också. Så det kommer bli jättevackert att gå i de här områdena om man bara vill promenera också. Mervärdena har ju blivit ännu bättre än vad vi hade kunnat ana och kan mer än väl se oss att göra vidare åtgärder i andra vattendrag som mynnar ut i Emån då. Alltså varje projekt är unikt och varje område är unikt, men framförallt det som jag vill säga att vi har lärt oss handlar ju framförallt om samarbetet. Hur vikten av ett bra samarbete mellan de olika aktörerna, det är liksom det som är A och O för ett lyckat projekt tycker jag. Oavsett om åtgärden är stor eller liten så är det viktigt att ha rådighet över marken. Det vill säga att du som gör åtgärden har rätt att göra den och inte påverkar någon annans mark. Det är oftast bäst att restaurera ett vattendrag på sensommaren eller tidig höst när det är lite vatten. Som markägare kan du enkelt ta reda på om det finns lämpliga områden på din mark. Länsstyrelsen och Skogsstyrelsen hjälper gärna till med stöd samt information om kartmaterial, bidrag och eventuella tillstånd som krävs. Med en realistisk tidsplan och bra planering är möjligheterna många och effekterna stora, både för dig som markägare och för samhället i stort. Tack till Sveaskog, Finnsjöskogar och Naturcentrum för gott samarbete. Läs mer på skogsstyrelsen.se, länsstyrelsen.se eller griponlife.se. Ett samarbete mellan Skogsstyrelsen, Havs- och vattenmyndigheten, Naturvårdsverket och Länsstyrelsen Kalmar län. Filmen producerades med bidrag från Europeiska unionens LIFE-program.